Pernilla Wahlgren säger sitt efter Olivers utspel om familjen. Nej men. Oliver Ingrosso har gjort ett av sina första riktigt stora TV-framträdanden och berättade en hel del om sin uppväxt. Nu säger Pernilla sitt om vad hon tycker om det. Oliver Ingrosso, 33, har till skillnad från sina syskon Bianca Ingrosso, 28, och Benjamin Ingrosso, 26, valt att leva ett liv utanför rampljuset, och han har flera gånger berättat att han inte gillar det offentliga. Men när lilla syster Bianca ber honom att komma till sin talkshow Bianca kunde han inte tacka nej. Dessutom passade besöket bra i tiden då Oliver snart släpper kokboken Konto Basta. Det är första gången någonsin som Oliver är med i en talkshow. Det är första gången någonsin som han liksom är med gästar. Han kanske har synts, figurerat i Wahlgrens värld och så, men han har ju verkligen hållit sig undan rampljuset innan, säger mamma Pernilla Wahlgren, 55, i sin podd och fortsätter. Men nu ska han ju släppa kokbok, så då gör han lite promotion för den. Oliver Ingrosso om uppväxten, aldrig gillat offentligheten. Pernilla passade på att sitta i publiken när talkshowen spelades in och hon var stolt som en tupp. Bianca och Oliver pratade däremot inte bara om kokboken, de kom även in en hel del på hur deras uppväxt var. Det är ingen hemlighet att det var turbulent för dem när deras föräldrar skilde sig. Jag har väl aldrig gillat offentligheten så, alltså ända sedan jag var liten. Jag avskydde ju typ folk som gick på stan och stirrade på morsan och mig och grejer. Det fattade ju jag inte varför. Jag har aldrig gillat det där att stå i centrum om det kanske inte är mitt eget initiativ typ, sa Oliver i programmet bland annat. Pernilla Wahlgren om Oliver Ingrossos uttalande. I det senaste avsnittet av podden Wahlgren Wistam berättar Pernilla hur det var att se delen med Oliver och Bianca. Jo, men det var väldigt fint och man är ju väldigt stolt som mamma. Sedan var Bianca livrädd efteråt och hon bara, mamma är du arg på mig, för att hon liksom tog upp det här jobbiga med barndomen, att Oliver flyttade hemifrån när han var 16, säger Pernilla och fortsätter. Men jag bara, nej men snälla. Alltså han var tonåring, han var arg på mig i perioder och jag var arg på honom. Det går ju inte att gå in på det. Men de var ju grovt påverkade av en annan familjemedlem, vilket gjorde att det var väldigt turbulent åt olika håll. Pernilla berättar vidare i podden att hon kanske inte var världens bästa mamma alla gånger, men hon försökte alltid sitt bästa. Idag är hon tacksam. Det jag är så fantastiskt tacksam för är i den relationen vi har idag. Där vi är idag, så som jag älskar mina barn, så som de älskar mig, alltså den otroliga bekräftelsen jag får av dem idag på att de älskar att ha mig i sitt liv, att umgås med mig, säger hon och fortsätter. Det var några tuffa år absolut, men det kanske också är det som har gjort att vi har blivit så starka tillsammans nu idag och vi värnar om varandra och våran fina relation.